Har du en trapp? Sätt in trappen där, om du har en. Så öppnar jag dörren. Ja, ja, jag är med, jag är med. Jag är knockad. Det är de. Välkommen tillbaka till Elite Fortnite här på kanalen. Idag spelar vi duo tillsammans med Jumbo och hans information finns nedanför filmen. Lämna jättegärna en like och en kommentar. Om inte annat så subscribe om du är ny. Annars så kör vi igång nu direkt. Enjoy. Ett två uppe på taket. Tre nu. Jag har en crossbow och AR och allt möjligt skit så kom det kommer in. Kommer en till vänster, kommer en till vänster, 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 vänster. Här får du ett vapen. Yes. Han är taggad en av dem med crossbow och folk här inne med. En är död. Nice. En till samma ställe. Ärligt. Och en här inne. Jag var riktigt potatis. Ja, jag var idag taggrivad. Är den här inne? Ja. Död. Du hittade han. Han sprang ju på mig. Jag såg det. Alla de här vapnen för jag tror det är mer folk här någonstans. Utan de plockar upp dem. Jag har ingen AR nu. Jag har en börs till där. Ingen pistol eller något du har då? Det ligger en SMG här. Ja. Det är ju frågan då. Eller så sväljer du din heder och tar börs då. Nej. Det går så lågt sjunker du inte. Nej, vi kör vidare. Nu är jag nästan i kapp dig. Det var. Framsidan. Ute, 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 ute! Tänk så här går du och skjuter igenom den nätet så jag vågar inte skjuta ens. Det går ju. Ja, det känns som att ibland på vissa ställen går det och på vissa ställen inte. Ja, jag vet inte hur mekaniken funkar här riktigt. Och i detta närmsta huset. Och träd i vägen. Jag hör dem ju här på våningen. Ja, jag såg en. De är skadade. De bygger ju in sig överallt. De är träffade båda två är de. De är på nedervåningen. Ja, akta bakom dig. De skjuter bakom mig. Åh nej, jag träffade din ram. Åh ja. Känner att jag inte vill riktigt vara här längre än det jag är. De andra är bakom oss uppe på taket. Inne igen. Härligt. Är det bara de första kvar där då? Kommer yes. Att skjuta på oss. Mitten ja, av stan. Keppad. De kommer gå upp på hustaket där. Asbra byggt alltså. Riktigt bra. Inne i huset. Källan. Har du en trapp? Sätt in trappen där, om du har en. Så öppnar jag dörren. Ja, ja, jag är med, jag är med. Och de drar en smoke med. Det var lite oväntat faktiskt. En knockad. Jag ser ingenting. Inte jag heller. Var det trappen som knockade eller? Ja, det var det. Bara de inte ressar varandra nu då? Alltså jag ser inte ett skit av var jag är någonstans. Härligt. Jag tror jag fick bara dem. Hoppade in. Jag tänkte att jag kommer ändå inte ta skada. Nej, det är ju det som är felet nu. Nu är jag på om man skulle bygga upp och möta dem. Jag tror att de kommer ta en launchpad om inte annat. Varför bygger man annars så här? Ja, jag har sett konstiga saker. Jag skjuter ner dem. Att de, en är nere.
Jag är knockad. Det är de här. Utmanande med hagelgeväret. Helt fel vapen. Jag skulle de vara närmare. Ja, han var ju rätt nära. Men han kom i ryggen på det, va? Nej, det är ju, han gjorde ju inte det. Nej. Man ska vara riktigt ärlig. Brutalt ärlig. Nu tar jag ett av dina sparande med. Ja, det går jättebra det. Det ligger ett extra här med. Plus att det ligger mini-shields till det med. Ja, men det hade jag på. Men jag kan hålla dem om inte annat. Definitivt. Ingen dum idé. Sitt ut som att du är behov av dem. Men... inte för tillfället, nej. Okej, någon skjuter på mig. Vet inte vart ifrån. Oh, här uppe. 100 eller där. Eller uppåt. Fan det nu heter vilket håll det är. Jag är knockad igen! Ja, det var den bredvid mig som knockade mig. Den du fick ner först. Jaha. Men jag löste dem också. Börjar vi om. Ett medkit minus. Ja, det ligger ännu mer minus om du behöver alltså. Ja, jag har faktiskt bara en. Jag låter lite så länge står du där och healar. Ja, gör det. Jag kan säga att det sen om jag behöver avhära munition eller någonting. Ja, det är bra. Jag har 500. Det är någon som skjuter crossbow någonstans. Ja, uppe på berget. Där. Två här. Men herregud! Aj! Alltså, jag träffar ingenting den här matchen. En är träffad med sniper, med båt. En är knockad. Snyggt. Det är bara att pusha där. Nej, jag åkte ner! Okej, han byggde för mig. Jag bygger som en galning just nu. Jag vet inte vart den sista är. Här. Uppe. Tydligen. Där. Nice, bra jobbat. Shit bra, shit bra. Okej, den ena killen hade han verkligen bara. Ja, det hade han lite grej. Nu tar jag det sista med. Inte bara så du vet det. Ja, men jag har tre, det är lugnt. Vi har inga minus den här gången nu. Du har dem till höger om du precis. Close? Ja, där ja. Han är träffat två gånger, han har full. Den andra tre är HS-ad. Ja, den ena har inte full. Han dog också. Du fick båda två, jag menar du? Ja, sorry. Ja, det börjar faktiskt bli lite så nu. De andra bygger uppe vid 240. Ja, jag har sett från där uppe. Jag är lite ledsen att jag inte har skar. De pushar oss! Det jävla gjorde de du med råg. Jag är träffad med... alltså panden som är ensam där uppe stör mig lite på. Jag förstår det. Du har inga granater. Någonting. Han sticker nu, han som var själv. Fan vad de har rockets och grejer. Jag är lite rädd för han jämte mig här. Förstår det. Jag är utanför. Det är egentligen bara han som är innanför. Han är själv. Ska vi försöka pusha han eller? Ja. Jag kommer gå runt så här på din sida. Gör det. Jag försöker skjuta sönder hans bas lite nu. Jag kommer pusha han oavsett. Ja, bara spring.
Åh jävlar vad han träffade. Jag måste stanna och heala alltså. Kom igen. I believe in you. Åh, jag headshotade han. Nej. Jag gjorde 150 skada. Han tar inte ihjäl igen. Nej, han bygger in sig. Han tar liv nu. Jag fick han. Nej! Så blev jag tagen exakt samtidigt. Vad störande. Hur många gocket hade de där egentligen? Jag vet inte. De slutade aldrig skjuta alltså. Nej, det kändes precis som det. De var helt galna. I huvudet. Verkligen. Ja, exakt. 14 för alla i alla fall. Ja, 5 och... Jag ska se här. Går det se hur många gånger jag var nere?